God morgon, god morgon och välkomna till Mitt kök. Idag ska vi återuppliva en riktig 70-80-talsklassiker, nämligen friterade camembert. Men vi ska göra den i 2013-tappning. Vi ska nämligen fritera halloumi, ni vet, den salta cypriotiska osten. Vi ska också göra den som ett snack istället för att göra den som en dessert. Vi ska ta halloumi, skära ner i mindre bitar och så ska vi dubbelpanera den och addera lite chili flakes för att få lite hetta. Och därigenom blir det ett perfekt snack tillsammans med lite hjortronsylt. Halloumi är en ost som vi i normala fall lägger på grillen på somrarna. Och den är otroligt god på det sättet när man får den här karamelliserade ytan. Man kan också lägga den i en varm, varm stekpanna så steker man den som får härlig yta. Och det är där som är viktigt att man behandlar den på ett eller annat sätt. Den är inte så jätteintressant att bara äta så här i kallt tillstånd utan måste bli varm. Då är det dags att panera osten. Då doppar den först i mjöl, sen i ägg, sen i pankosrödbröd blandat med chili flakes. Det är viktigt när man ska fritera ost är att man gör en ordentlig panering så att det inte finns några hål i den. Annars rinner ju själva innanmätet ut. En bra panering är otroligt viktigt. Nu doppar jag den här 2 gånger i pankot. Alltså 2 gånger i ägg och 2 gånger i panko. Det är för att få en riktigt tät panering. För jag kände att den första lagret blev lite för tunt. Och därigenom så riskerar man ju att det blir hål i den här. Och det vill man ju inte ha. Sen doppar jag i pankoströbröd som ett japanskt ströbröd. Som ofta ger en betydligt krispigare yta. Framförallt så håller den längre. Och så ger den lite så här härlig skrovlig yta också, vilket gör att det blir lite vackrare när man serverar dem. När man ska dubbelpanera överlag så är det väldigt kul att smaksätta det sista lagret, alltså själva ströbrödet, med någonting spännande. I det här fallet har vi chili flakes som kommer ge lite härlig hetta till själva osten och till snackset så det blir mer intressant. Men här kan man ju laborera med lite vad man gillar, men jag tycker fortfarande man ska använda sig av torra kryddor, alltså inte några färska örter och så vidare. För har man blöta färska kryddor så kommer det börja sprätta ganska ordentligt i fritösen. När man friterar är det viktigt med temperatur och då är det bra att ha en termometer till hands. Det ska vara ungefär 180 grader. Tänk på att oljan sjunker lite grann i temperatur när du lägger ner några kalla grejer så den kan gärna vara några grader plus. Man brukar säga att en brödbit ska bli gyllene på 1 minut. Då är det en perfekt värme för att fritera ost. Och som alltid när man friterar är det bra att ha ett lock till hands. Och det här tar ju ungefär bara 1 minut så kommer osten vara klar. Ser det här blir en härlig gyllene yta. Då har vi friterat färdigt och då kan man ju tänka sig vad ska man göra med all den här oljan som man har använt då. Och då är det faktiskt så att efter en gång så kan man absolut använda oljan en gång till. Sila den bara genom en finmaskig sil och förvara den i samma förpackning som du köpte den i. Ska man ställa den kallt så funkar den alldeles utmärkt att använda minst 2 gånger till skulle jag säga. Beroende på vad man friterar. Då var det klart att servera. Jag väljer att servera det här med en helt vanlig hjortronsylt som jag har köpt i affären. Titta bara efter en sylt med högt fruktinnehåll. Egen sylt kan man ju enkelt göra, det är bara att gå ut i skogen och plocka bär och sen så kokar man det med socker. Otroligt enkelt och otroligt gott. Det här är ett perfekt fredagssnack. Antingen så serverar man med sylt om man gillar salt och sött tillsammans eller om man bara gillar salt till sin öl så tar man bara själva kroketten på halloumi som är otroligt god i sig själv. Det här var allt jag hade att bjuda på idag, men imorgon då befinner sig Lisa i London tillsammans med Mitt kök. Missa inte det.